Hej, mitt namn är Annika Hessler. Jag är ordförande i Funktionsrätt Stockholms län. Jag hoppas att din sommar har varit bra och att du ska känna dig inspirerad och komma på några av de aktiviteter som vi har planerat för september. Den 19 september så har vi del 5 i vår seminarieserie kring digitalisering. Då har vi bjudit in ett antal myndigheter för att ta del av deras arbete och se hur de arbetar rent praktiskt utifrån den nya lagen om digital tillgänglighet till offentlig service. Missa inte det. Den 30 september så har vi nästa ordförandestämma, det vill säga möte för våra föreningsordföranden. Handlingar till det får du 2 veckor innan. Men redan nu, vik den 30 september, för då har vi ordförandestämma. Om du har missat att göra utvärderingen av Järvaveckan, glöm inte att göra det, för det har stor betydelse för vår planering. All information kring det som jag har nämnt här hittar du via länken som är kopplad till detta inslag. Hjärtligt välkommen!